Så, nu skjuter vi på Mia. Woohoo! Okej, jag ska försöka gunga i kapp med dig, men jag vet inte om jag kan svinga lika snabbt som dig. Kom igen då. Okej, vi svingar inte lika jämnt nu. Nej, nu Mia, nu tror jag faktiskt att vi ska gå och lägga oss, tjejen. Så. Hallå Mia, låt mig ta dig nu. Åh, gud, det här blev jättesvårt. Ja, Mia ska gå och lägga oss tidigt för imorgon händer spännande saker. Jo, Mia ska få gå och leka i leksaksbutiken i gallerien, eller leksakslandet i gallerien. Så jag har tänkt att både jag och Mia ska gå och lägga oss snabbt, nu ska vi se, placera Mia snabbt eller tidigt idag, bara för att vi ska kunna njuta av dagen, hela dagen på gallerian. Vi behöver köpa barnkläder, vi behöver köpa Starblocks, självklart. Och en massa till det. Den här måste vi sätta på, sådär. Godnatt Mia, godnatt, godnatt. Så gott. Jag inser det att jag behöver ta ett bad så att jag är fräsch tills imorgon. Jag började lukta lite illa. Jag vet inte riktigt hur mina behov ser ut, men det såg inte så bra ut det där. Vi gömmer den behovsmätaren igen. Nu byter jag om till mina myskläder och det är dags att gå och lägga sig i sängen. God natt, vi syns imorgon. Det här tråkiga regnvädret hade jag inte sett fram emot när vi skulle åka till Blocksmalen. Men å andra sidan så gör det ju ingenting. Titta, här är den ju! Perfekt! Och det är typ ingen folk där alls heller. Å andra sidan så gör det ju ingenting att det är lite folk och lite regnigt. För att vi ska ju ändå vara inomhus. Nu ska vi se, jag zoomar nog. Vi ska in här. In på parkeringshuset. Så där Mia, nu ska jag bara lasta ur våran barnvagn och sen så drar vi in och shoppar lite. Så, och sen så placerar vi dig här. Snyggt! Nu ska vi se vad vi ska hitta för någonting. Jag tänker att vi kommer hitta... Åh, det är så mycket regn här. Vi springer in fort som 17 in i shoppinggallerian. Och då ska vi se här... Åh, där var ingången. Vad ska vi ha för någonting till att börja med? Jag undrar om vi ska kolla. Jag får med att de har en barnavdelning här någonstans. Vilken är det? Nej, det är inte här inne. Oh, Gucci. Vi kanske ska gå in och kolla lite här, Mia. Bara lite snabbt. Oh, lika snabbt var vi ute igen från den där butiken. De hade mycket, men mycket dyrt också. Har vi någon hiss upp här ens? Jag är lite osäker om de har någon hiss upp. Annars får vi ta rullvagnen upp. Jag tror faktiskt vi får ta barnvagnen upp. Så tar vi rulltrappen helt enkelt. Nu ska vi se, läs en bok. Mia, skulle du vilja ha en bok? Eller vill du ha någon av de här enhörningarna kanske? Eller ska vi ta en liten fikapaus? Jag tror faktiskt du är hungrig nu. Ja, jag tror nog nästan att vi tar en liten fikapaus. Jag vet faktiskt inte riktigt vart vi ska gå och fika. Vi ska se, här blir det jättebra. Här kan du sitta Mia, så ska jag ta lite kaffe och sätta mig bredvid dig. Gud vad mysigt och härligt att sitta här och ha en riktig mysdag tillsammans med Mia i Bloxburgs egna shoppinggalleria. Jag funderar lite på om vi ska gå på bio faktiskt. Jag har ingen aning, men jag är lite sugen på det. Titta! Men... Var inte det där konstapel Per som åkte förbi? Och han åkte ju förbi jättefort med sin polisbil. Är det någonting som har hänt eller? Titta! Han kommer in här! Åh nej, det är någonting som har hänt. Är det någon som har snott någonting eller så? Jag undrar vad det kan vara. Han verkar cirkulera på platsen. Vi går ut och kollar vad som har hänt. Skynda. Nu är jag väldigt nyfiken på vad det kan ha hänt för någonting. Skynda dig Mia, vi måste kolla vad som har hänt. Exit. Var är han någonstans? Konstapel Per. Titta, han står där med sin bil. Vi går fram och kollar. Hej Konstapel Per! Oh, Mia, blunda. Du får inte se det här. Konstapel Per. Hej! Okej, vi ska inte gå nära. Mia, jag får nog sätta dig här borta. Det ser lite för obehagligt ut för dig. Du får sätta dig där borta så måste jag prata med Konstapel Per. Konstapel Per, vad är det som har hänt egentligen?
Det ser helt fruktansvärt ut. Jag misstänker en hjärtattack på plats, va? Och inga konstigheter med det, men hemskt, va? Ja, jag håller med. Har ni några... tror ni att ni vet vilken skurken är? Det här är fruktansvärt. Nej, det kan jag inte uttala mig om till frun här. Nej. Okej, men ni ska väl leta bevis, va? Jag ser, det ligger liksom... Det är ju som något spår här. Och du verkar ju kört över det här spåret, konstapel Per. Kan du inte flytta bilen? Nej, det här är en helt naturlig död. Inga konstigheter, är helt naturlig. Men ni behöver ju flytta bilen om vi vill se... Låt polisen ta hand om detta. Ja, okej. Jag ska låta polisen göra sitt. Ja. Jag ska åka hem Mia, så ja, jag hoppas att ni löser det här. Hörrni, nu ska vi se till så att Mia sitter kvar där. Ja. Alltså, men nej tjejen, Mia är så himla ledsen. Konstapel Per och polisen i Bloxburg verkar inte ha duggkoll. Jag kommer ta Mia och sätta oss i våran bil och vänta på att konstapel Per kommer åka hem. Hej då konstapel Per! Så kanske vi kan undersöka brottsplatsen i lugn och ro när polisen åkt hem. Så är Mia, hon verkar bli glad så fort hon får hamna i bilen, jag vet inte varför. Och nu verkar det som att konstapel Per åker iväg. Han åker iväg, vilken tur, då ska vi faktiskt ta så. Mia får sitta kvar i bilen en liten stund till. Då ska vi nästan ta så att vi kollar närmare på den här brottsplatsen, vad som har hänt. Det börjar bli rätt så mörkt ut och det är inte så bra upplyst här vid den här brottsplatsen. Men vi ska se här, här har vi blodspår. Och här har vi till en stackaren som har fått sätta livet till. Och vänta här nu, jag vill inte kliva över stängslet, men... Ser ni att det är en pumpa här? Det här är skumt att vi har en pumpa som ligger här. Det här är ytterligare bevis. En liten pumpa. Vi ska se här. Ser vi någon mer spår i närheten? Inte här. Men det var ju massa spår här under bilen på. Vänta. Om vi tittar överstängsligt så ser vi att det är mer blodspår. Vi går dit och kollar. Jag ska se om jag kan komma upp här. Jajamän. Rätt, precis rätt som jag trodde det. Det är blodspår här. Här under trädet. Och det fortsätter bortåt. Vad kan det fortsätta någonstans? Okej. Där. Oh. Här verkar det ta slut. Vänta, vi klättrar över och kollar. Det tog verkligen slut här. Och någon har tappat en godis. Det här blir bara undligare och undligare. Vi har två stycken grejer vi har hittat. Den här polkagrisen och sen så har vi en pumpa. Kan ni få någonting ihop av det? Jag har ingen aning. Det känns som att polisen i Bloxburg inte har koll som sagt på någonting. Och det känns som att det är nästan upp till oss att hitta den här tjuven. Kan ni hjälpa mig på något sätt så får ni gärna skriva det nere i kommentarsfältet. Har du sett något skumt i Bloxburg eller i något annat spel som du kan misstänka att det är den här tjuvens fel? Skriv det i så fall nere i kommentarsfältet. Vi syns i nästa utredningsvideo. Om vi kommer någon vart med det här. Pumpa och polkagris. Pumpa, polkagris. Jag förstår ingenting.